42.10 eller 4207 i matte 2C. Um, jo, diagrammet visar resultatet på ett prov. Hur många elever gjorde provet? Så om vi tittar på antalet här, frekvensen, så har vi, eh, vad blir det, 6 plus 10 och sen har vi 8 och sen 6 igen. Så har vi 6. plus Adderade med 10. Adderade med 8. Adderade med 6. Det ska vara 30 stycken. Så skriver man här 1 eller 30. Det var 1. Antalet observationer. B. Beskrev provresultatet med 10 Medelvärde och medianen, så har vi typvärde först. och Det är hela tiden den högsta frekvensen och det är 10. Alltså den här gången den passade in, men den här 10 som här som jag pekar och som jag pratar om. 10 poäng pratar jag om, inte 10 stycken poäng per person, per elev om man säger så. E, medianen, medelvärde först. Värde, Så kan man göra så här. Jag har sex stycken med nio poäng. Adderar med tio stycken med tio på en. Adderar med 8 stycken med 11 poäng. Och sen har vi 6 stycken med 12 poäng. Och den delar vi med 30, 30 stycken. Som vi tittar den nu så har jag. Kanske jag kan visa ändå min, min skärm. Om jag uh, delar härna då så skriver jag. Uh, Parentes där, så 6 multiplicerar med 9. Adderar med 10 multiplicerar med 10. Adderar med 8 multiplicerar med 11. Adderar med 6 multiplicerar med 12. Och sen parentes så att uh, de räknar först, eller min räknar först. Räknar den först. Är 30. Så det är 10,5. 10,5 poäng per person. Eller 11 också. Jag vet inte vad en bok har använt, om det är 11. Men det är 10,5, den som jag fick. Eh, jo, medianen. Någonstans här så tar jag 1 plus 1 är lika med, är med 2. Så har jag 31 dividerat med 2. Så har jag 15 5. Alltså mellan 15 och 16. Så om jag tittar här nu så har jag här 6 och sen 10. Så har jag redan 16 så här är det, femton och sexton ligger här. Eh, hmm, hur kan jag förklara? Det står så här, det finns nio, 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 sex stycken. Och sen tio, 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 tio. ett, två, tre, fyra, fem, sex, eh, sju, 9 10 Så om jag har 15,5 så har jag 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 15,5 är där Så det är fortfarande 10 därför att 10 är därmed 10 3 därmed 2 är fortfarande 10 Det här är 15,5 Det är platsen så so, det ska vara tio poäng per person. Så. So.